om Tysnes? Nu har jag bara varit där ett par gånger, men det har jag upplevt som väldigt bra konsertsted och faktiskt massa gott publikum. Så jag har väl egentligen ganska god minne från första gången och speciellt idag. Ja. Väldigt kul att komma tillbaka igen. Ja, det är flott. Och då intrycket av Tysnesfest som arrangemang har det utvecklat sig mycket sedan sist du var, följer du? Ja, jag har väl fått lite mer kött på kroppen och stabiliserat sig lite som en av de festivaler på Vestlandet som är lite större. Ja. Så det är ju som en utveckling in där. Ja. Det är ju folk vill ut och höra musik. Och så bara en ting till slut. Hur ser Tysnes publikum? Responsen var bra eller? Ja, jag syns det. Jag är väldigt förnöjd. Hoppas att de andra är förnöjda. Ja. Publikum. Så jag gjorde något så gott jag kunde. Så får vi hoppas att det är gott nog. Då var det helt klart. Ja, hoppas att de vill, vill att du ska komma tillbaka innan morgon. Ja. Tusen tack. Cause he's all that you got. You're gonna need him when the hard time comes to stick by your side. She's so lovely, she's so high. That little picture told the Lord right after night. Yeah, she is. She's so high. I'm ready to go.